gången där bak tillbaka. Får du ordning på ledet? Är det grönt här? Hej och välkomna till årets Stadium Enduro final. Vi kommer att fatta oss väldigt snabbt och enkelt här hur startproceduren går till. Men jag börjar med att ni ska köra 3 varv i finalen. Och bredd, ni startar 1 minut efter den här elit senior juniorklassen. Men vi kommer att gå igenom lite hur det kommer att fungera här nu då. Första start. Då kommer Erik visa upp en skylt. Det står 1 minut. Nu låter vi inte hela minuten gå ut. Utan han kanske vänder den när det går 30 sekunder. Då står det 15 på nästa sida. Och när 15 kommer upp, då kan han rycka starten precis ner som helst. Han rycker flaggan nerifrån och upp. Sen vänder han på skylten igen, så står det 1 minut. Och så vänder han när det är 15 sekunder kvar på breddklassen. Och där håller vi de här 15 sekunderna för att vi ska starta 1 minut efter. Så att... Ja precis, målet då är ju där på samma ställe som det har varit förut. Och nu när ni åker ner så åker ni som ni har gjort tidigare. Alltså, ni går in i chikanen och åker runt det här plåttaket. Det gör ni redan på startvarvet nu. Och bredd då, ni står alltså kvar 1 minut. På samma ställe, ni flyttar inte utan ni står still på samma ställe. Så, ni kan starta upp era hojar.
Thank you.